bra med fötterna. Lek med vänster, kom med. Bakåt. Mycket bra Alvaro. Pressa inte Marcus. Finta, hitta rätt. Det var Hakan. Men, gå sidan nu. Gå sidan. Bra. Grymt Alvaro. Snabb. Grymt. Snabb, lek så. Bra. Finta lek, kom igen. Men Marcus. Ja, det där. Lek med vänster Alvaro. Ja, mycket bra boxning. Nu boxar du jättebra Alvaro. Hela tiden där ligger. Rätt på sidan när han kommer. Gå sidan. Kroppen nu, variera. Kroppen nu. Lite ner i kroppen. Inget sånt där. Inga vevningar. Raka slag Alvaro. Stopp! Bort! Förbered med främre Alvaro. Lätt och snabb. Raka dem där. Det var bra. Stopp! Nästa gång du får varning. Alvaro. Okej? Inga krok. Lätt och fint. Bort! Raka snabba.